Stress, konflikter och psykisk ohälsa har ökat dramatiskt i vårt samhälle idag. Inte minst bland våra unga. Kanske kan jag med min arbetslivserfarenhet och min långa livserfarenhet komma med goda råd till just er. För jag vet att det går att göra en förändring. Jag finns på Sveriges Talare. Tveka inte att kontakta mig. Ha det gott!